Ja, vi är på Skalateatern nere och imorgon så är Barncancergala till förmån för Barncancerfonden. Stämmer bra det, via Team Rynkeby. Det är otroligt spännande ska det här bli. Och det är du som står bakom detta, Niklas? Ja, det är faktiskt. Det börjar med en gitarrist och sen bara katten på roppan på repet så körde det. Sen så fick jag tag i några kontakter med Anders. Anders är en god vän helt enkelt på Skalateatern. Och sen när jag fick tag i Jakob Rubensson så blir det, då sa Anders, nu bokar jag. Nu blir det. Så det är otroligt. Och alla artister ställer upp gratis. Så det är så jävla gött. Det är riktigt kul är det. Så det, visst det har gått lite knaggligt någon gång. Men vi löser det. Och sen så är det roligt att vara med på någonting som inte man gör annars. Så det, och vi gör ju många event. Men det här är ett av de roligaste tror jag. Och de som kommer till Skalateatern då, vad får de se? Ja, de får se Christer och Cecilia Nerfont och de ser Andreas Jonsson och Malte och Ida Hellqvist med fler. Så det... Och det finns biljetter kvar eller? Ett fåtal biljetter kvar så skynda nu säger jag bara, för det här vill man inte missa. Nej. Det är helt otroligt. Och Team Rynkeby, ni är ju inte kända för att göra såna här arrangemang, ni är mer kända för cykling va? Ja, fast det är ju pengarna till Barncancerfonden som räknas. Så, och vi är 40 personer i ett lag som driver det här. Och Niklas har gjort ett fantastiskt jobb med det här. Så det här ska bli otroligt kul. Vi skriver ju på ett år och gör olika event. Och sen så är gruppen är ju ändå olika varje år. Och de har olika kontakter. Och man lägger ut massa olika event. Och sen tillsammans bestämmer vi vilka tror vi på. Och vilka kan ge mest pengar till Barncancerfonden. Så är det bara. Samtidigt som vi får tänka på att vi får inte bränna ut oss heller. Så, lite så. Man jobbar ju också. Ja, så alla liksom utnyttjar sina kontakter för att bidra så mycket som möjligt? Jajamän. Och varje krona räknas så att säga. Så det bygger ju på tre ben det här. Man drar in pengar ihop. Man lär känna nya människor. Och man tränar ihop. Så... Välkomna till Skalateatern för en hel kväll. Hur ser det ut inför sommaren med er cyklingstur då? Det ser jättebra ut. Vi var precis i helgen på träningsläger i Sunne. Första riktiga träningsläget där vi avverkade cirka 35 mil. Och det är utmaningar men det tillhör. Och kommer det här komma tillbaka det här arrangemanget på Skalateatern? Ja, men det hoppas jag. Det hoppas jag. Nu är det ju lite enklare. Nu har man ju ändå fått tag i alla kontakter. Så det är bara att förnya sig lite från år till år. Så det kommer det säkert bli.